The Reco story involves a lot of technology development. Another big focus has been to establish partnerships with rescue organizations and brand partners. Maybe all of this sounds pretty simple. Well, that's not really the case. Jo, men jag kan säga att när jag presenterade första prototypen i Zermatt, då tänkte jag det här kommer att ta 3 år innan vi har spritt det här över hela världen. Men det tog 30. Den uppfattningen jag hade var ju överdrivet optimistisk. Och det är ju den som har drivit hela tiden. Först skulle vi utveckla en teknik som inte fanns. Och efter det så skulle vi försöka upptäcka om det fanns en marknad för projektet. Så kan man inte börja affärsprojekt. Men du fortsatte? Ja, jag fortsatte beroende på 2 saker som har motiverat mig mycket. Det är dels de människor vi har jobbat med, alltså räddningsfolk som är oerhört passionerade människor som vill nå resultat i sitt jobb. Och det andra är möjligheterna att med teknik lösa problem. Skidorterna var ju ganska avvaktande i början. De var rädda för att vi skulle locka folk att åka utanför pisten. Och det var ett problem för dem. Även i räddningstjänsterna var ju väldigt avvaktande till Reco, för att inte säga negativa. Men jag upplever att det finns 2 olika grupper. Och Bruno Hjell till exempel, han såg möjligheten att det här skulle man kunna utveckla till ett bra system. Medan andra såg kortsiktiga problem. Am Anfang war es sehr schwierig, die Leute zu überzeugen. Da war eine Riesenmauer am Anfang, weil sie kannten Reco nicht, sie wussten nicht, wie bedienen und man hat auch am Anfang nicht das Richtige erzählt. Und das war viel. Ich bin mit Magnus ganz Europa abgeklopft und immer überzeugt, und bei der ICAR auch gesagt, das ist ein zusätzliches Hilfsmittel. Und das hat dann langsam ist das durchgebrochen und heute ist es ja kein Problem mehr, ist ja das keine Diskussion mehr. Det här började svänga i och med att skidorterna insåg att off-pist skidåkare var en viktig kundgrupp och de behövde man få till skidorterna. Plus att det har kommit upp en ny generation yngre professionella räddningsmän. Därmed har också Reco-systemet blivit ett bättre system. Inte bara beroende på oss utan framförallt på räddningstjänsterna. Reco idag, det är räddningstjänsterna, det är varumärkena och vi har lagt och lägger mycket tid på att sammanföra räddning med varumärkena för att därmed göra en produkt som ökar säkerheten för de som rör sig i skog och mark. Jag tycker vi har mycket kvar att göra. Vi kan förbättra systemet mycket och vi kan nå många fler människor. Och det tycker jag är spännande att vara med om. Behovet av trygghet i samhället ökar hela tiden. Och det här kommer att gälla även för människors fritid. Alltså när de rör sig i skog och mark. Det här kommer att öka trycket på räddningstjänsterna. Att de har utbildning, att de har all tänkbar och nödvändig teknologi för att göra sitt jobb. Samtidigt har ju individen alltid huvudansvaret att inte utsätta sig för onödiga risker. Eller hur?